Schneider. Och det är dags att vi välkomnar en fantastisk kommunikatör i Huddinge kommun som hon heter Lotta. Varmt välkommen! Hey. Välkommen! Hej! Varsågod! Tack för att jag får komma hit. Ja, tack väl! Ja, då väntar jag på det här äventyret. Ja. Varsågod! Härligt, härligt! Äventyret började i ditt liv när du föddes i Huddinge. Och varsågod att berätta. Ja, det var ett antal år sedan. Ja. Ja, men jag bor numera inte i Huddinge, men jag är född här och tillbringade hela min uppväxt i Följersta. Som du kanske vet var det ligger, nära en skola som heter Kärlbringsskolan. Ja. Jag gick i skolan där också, okay. I Kärlbring, på en liten skola som heter Stenbomskolan. Men i gymnasiet fortsatte du där eller? Nej, jag reser vidare till. Jag påbörjade en liten försiktig Sverigeresa där. Nej. Ja. Jag åkte ända till Botkyrka för att gå i gymnasiet. Mm. På den tiden var det lite så med gymnasieutbildningarna, man kunde hamna lite på olika ställen. Sen där efter så många år du tar lite ännu mer beslut att du vill ta ännu mer större äventyret. Jag ser vidare till Kanada. Vad just det gjorde jag direkt efter gymnasiet. Då hade jag förmånen att ha släkt i Kanada, i Montreal. Mm. Så jag åkte dit och läste lite engelska och franska under en hösttermin. Mm. Sen kommer du tillbaka. Och så jobbar jag. Ja. Då bodde jag. Jag bodde hos pojkvän och mamma och pappa i Huddinge samtidigt. Sen det var fantastiskt att du har berättat att du har varit i Örebro. Ja, precis. När jag hade jobbat ett par år, jag hade läst marknadsföring och det var lite tuffa tider och sådär. Då bestämde jag mig för att jag skulle fortsätta och utbilda mig. Mm. Och då, eftersom jag hade läst marknadsföring så kom jag på ungefär vad jag ville göra. Så jag läste radio, tv och media och sånt där i Örebro. Mm. Örebro högskola som hette. Okej. Okay. Och där du har bott och du pluggat? Ja, jag blev kvar där ganska länge. Jag läste in en sån här filkan som det heter. Mm. 120 poäng, högskolepoäng i kommunikation och samhällskunskap och sådär. Så jag var där halva 90-talet. Ja, det har jag förstått. Och sen från 1998 jobbade du med informatör. Ja, i Nacka kommun. Det var intressant. Det var där min kommunikatörs, eller informatör sa man faktiskt. Precis. På den tiden. Vi var lite mer enkelriktade och tänkte information. Medan idag har man bytt namn på titeln till kommunikatör eftersom det handlar om att kommunicera, inte bara om att informera, utan det ska vara en dialog. Jag började i Nacka och jobbade i kommunen där. Trivdes väldigt bra med att jobba med den kommunala världen, eftersom jag tycker att det är spännande att jobba med frågor som berör alla och inte bara så här ett företag som tillverkar takpannor till exempel. Det var jag på intervju hos en gång faktiskt. och sen så blev jag kvar i Nacka i 3 år och sen fick jag jobb på Sveriges kommuner och landsting som ligger centralt i Stockholm. Där jobbade jag faktiskt hela 10 års tid. Mm. Med lite olika uppdrag. Jag var bland annat webbinformatör och jag var intern kommunikatör och jobbade mycket med event också på den tiden. Event alltså om man fixar så här mässor och sådana saker. Så kan du berätta lite om den här webbsidan. Hur funkar det? Får man få lite mer info? Är det ni bestämmer det tillsammans med alla andra? Vad som ska ligga på webben? Och om du tänker på hur folk ska ni lyckas att folk får intresse och lust att komma in i webben? Var enkel och tydlig? Förut, när jag har ju följt hela den här processen. När jag jobbade i Nacka kommun, då lanserade ju internet ungefär samtidigt. Och då skulle alla kommuner finnas på internet. Och då var det väldigt mycket att man ville ha dit folk. De skulle in på webbsidan och läsa där. Mm. Nu är det inte så mycket så att vi vill leda in folk där. Utan man kanske googlar sig fram och vill ha information. Och då så ska man hitta det man söker efter. Och sen ska man vara klar. Det är så det är mer tänkt idag. Och sen så kanske vi använder andra kanaler i större utsträckning. Sociala medier, Facebook. Du gillar mycket, vet jag.
på Instagram och LinkedIn och sådana kanaler. Men när du jämför dem med dåtid och nu, så vad tänker du? Tänker du att folk använder mycket mer social media, Facebook och Snapchat? Ja, det har ju skett en, mycket mer av en hemsida. Ja, det tror jag. Idag så tror jag att de flesta Huddingebor, eftersom jag då jobbar i Huddinge och använder det där jag eller når ut med allting. Vi når nog de flesta via Facebook och sen så når vi dem även via tryckt media naturligtvis. Och det är de här lokaltidningarna som finns i Huddinge som inte vi har hand om, utan vi annonserar ju dem. Tänk på Mitt i Huddinge och Södra Sidan. Där har vi ju annons varje vecka, och det är ju vi kommunikatörer som har hand om och informerar om vad som händer i kommunen och sådär. Och även berätta för tidningar och media vad är på gång, vad är viktigt för de som bor i Huddinge och veta just nu. Är det dags att söka förskola eller är det dags att söka gymnasieskola och sådär. Då är det vi som ska se till att det kommer ut. 2011, ja, du är påläst. Det var ju då jag började jobba i Huddinge, och nu är det 2017, så nu är det snart 6 år här. Fantastiskt har vi dig här. Ja, men det är roligt att vara tillbaks i Huddinge. Jag bor inte i Huddinge. Jag flyttade ju ifrån här när jag var 19-20. Men det är väldigt roligt att återvända och få jobba med det från ett annat perspektiv. Roligt, det händer så mycket här. Det tycker jag är spännande. Huddinge är verkligen frammarsch. Det byggs och det utvecklas. Och sådär. Det är tack vare er också. För att ni hjälper till enormt att man lär och känna. Ja, det är inte jag som bygger. Men ni berättar om det. Ni berättar, ni visar, ni hjälper till att man tar olika vägar och så lär och känna kommunen. Det är mycket bättre. Det är en stor roll, va? Vad gör då en kommunal kommunikatör? Ja, hur långt är ett snöre? Nej, men... ja, men då får vi se hur mycket sånt vi får. Jag kan säga som så att vi är ungefär 25-26 kommunikatörer som jobbar i Huddinge kommun. Och då ska man veta att det är över 6000 anställda i Huddinge. Det är ju lärare och det är vårdpersonal. Och ni vet alla de här. Det låter väldigt mycket med 25. Men de jobbar med olika frågor. Det finns till exempel några telekommunikatörer som bara jobbar med skolan. Och så finns det de som jobbar bara med sociala frågor och äldreomsorg. Och så gator och trafik och så vidare. Sådär. Medan där jag jobbar centralt på någonting som heter kommunstyrelsens förvaltning. Så där är vi 10 kommunikatörer. Och vad gör ni? Vad vi gör? Ja, det är intressant. Vi gör väldigt mycket olika saker, men jag kan ju prata om vad mina kollegor och jag gör. Jag till exempel har hand om kommunens tidning som skickas ut till alla invånare. Den här är vårt Huddinge, ja, som du har varit omslagsflicka på. Jag fick den här. Och den tidningen skickas ut till alla hushåll i Huddinge 5 gånger om året. Jag skriver inte alla artiklar, men jag är den som bestämmer vad som ska stå i tidningen tillsammans med ett gäng andra kommunikatörer. Vi har ett sådant här redaktionsråd som planerar innehållet. Sen har ju några kollegor till mig, de har hand om och ansvarar för huddinge.se, våran webb. Och sen har vi ju en massa andra saker, vi har intranät på kommunen och det är det några som ansvarar för. Och sen så har, när vi arrangerar event i Huddinge till exempel, Huddingedagarna, kanske många känner till. Ja. Ett stort event som sker i maj varje år i Sköndalsparken i Huddinge centrum. Det är en kollega till mig som är ansvarig för att dra igång det. Huddinge Jazzblues. Ja, precis. Det är väldigt känt. Ja, alla tror jag planerar i sin kalender. Och sen så är det ju en rad andra frågor. Man stöttar, egentligen, när man är kommunikatör, då är man en coach idag mera kan man säga. Så att jag hjälper andra som jobbar i kommunen med hur de ska nå ut till sina målgrupper. Vi kallar det för målgrupp då. Ja. De som vi vill ska veta någonting och som måste känna till någonting. Och då är det ofta så att de vänder sig till exempel till mig. Jag jobbar med, förutom den här tidningen, så gör jag en massa andra saker också. Jag jobbar till exempel idag med trygghets- och säkerhetsfrågor.
Och då de som har hand om det, då kan de komma till mig och säga, åh, nu vill vi att alla i Masmo, de ska inte se om trygghet och säkerhet, och vi har fixat ett nätverk och vi vill att det ska komma folk till det här nätverket. Hur gör vi? Hur når vi ut till dem? Och så kommer de då till mig och så planerar vi det tillsammans. Då kanske vi gör, annonserar, gör ett Facebook-event eller någonting, och kanske till och med affischerar eller hör av sig till dig eller någon som man vet sådär. Det här är en person som känner mycket folk. Det gäller att använda fantasin. Fantastiskt. Ja. Och du är också coach och stödjer och vägleda, kan man säga. Ja. Eller hur? Ja, det kan man visa. Varför valde du att bli kommunikatör? Ja, jag började lite på det förut, att jag läste marknadsföring och sådär. Jag visste inte riktigt vad jag gillade att göra, men jag har alltid gillat att skriva. Ja. Jag gillade att vara lite så här kreativ och rita och fota och sånt där. Och då, när jag kom in på den här vägen, då var det ett sånt yrke. Det var inte lika mycket coachande, utan det var mer sådär praktiskt inriktat. Man satt och man var lite journalist, yeah, och man satt och formgav mycket och sådär. Och det där lockades jag av och tyckte det var spännande. Mm. Det är idag med. En kommunikatör kan göra så mycket olika saker. Det beror på vad man själv har för läggning och vad det finns för behov av. De kan man säga fantastiska ungarna som de vill plugga vidare till journalister. Mm. Tror du att när de pluggar klart finns intresse att de kan? Kommunikatörsyrket är ju på framfart. Det är stort och det finns mycket att göra. Det är väldigt bred. Ja, just det här som vi pratade om, sociala medier och sådär, som är så stort idag. Mm. Och det finns många vägar in om du tänker på hur man ska bli kommunikatör. Ja, så att man kan till exempel läsa journalistik. Det finns ju, jag har jobbat med många människor som har varit journalister och sen har de valt att hoppa över till andra sidan då och jobba som kommunikatör istället. Men jag har även träffat folk som har läst kulturvetare. Jag har träffat jättemånga som inte har gått högskoleutbildning utan har jobbat sig upp. De kanske har börjat som assistenter någon gång och sen så har de... Intresse blir starkare och starkare. Ja, och sen har de vidareutbildat sig under det de har jobbat och fått chansen liksom att jobba sig upp. Ja, det är helt otroligt. Wow. Apropå på utbildning som vi pratade lite grann. Vilken utbildningar kan man läsa för att bli kommunikatör? Och några föräldrar som sitter här och vill rekommendera till sina barn. Det är bättre redan nu, våra föräldrar. Idag tror jag det finns, jag har inte läst på jättenoga med det här, för som jag sa så finns det många vägar. Jag tror att man kan läsa utbildningar redan på gymnasiet idag som är medieinriktade. Och sen så kan man komplettera med att läsa antingen, så om man vill läsa på högskola och vill ha en väldigt bred och gedigen bakgrund, då kan man ju läsa kommunikationsvetenskap och sådär. Det kan man till exempel göra på Södertörns högskola i Dalarna. Ja, precis. Just det. Eller så kan man läsa någonting som... det heter KY-utbildningar. Men det heter någonting annat idag. YK kanske. Då har bytt namn. Och då är det mer en yrkesinriktad utbildning som jag tror är omkring 2 år. Och då får man göra mycket praktik. Och det är också jättebra. Vad tycker du om det här med praktiken? Ja, det är jättebra. Jag har kollegor som jobbar med Huddinge kommun som har kommit in via praktiken. Från snökaos till spårväg syd. Ja. Snökaos, det har vi inte så mycket just nu. Men jag har haft det. Ja. Jag tänkte att jag med de korta orden kunde beskriva lite grann hur olika det kan vara det en kommunikatör gör. Ja, precis. Ja, och snökaos, det hade vi ju redan i november den här säsongen. Ja. Det kanske ni minns, att det vräkte ner snö över Huddinge och Stockholm. Och det är en typisk grej som drabbar Huddingeborna, men det drabbar även kommunikatörerna. På vilket sätt? Ja, det kan man göra. Ja, det är... men det är så här att då blir ju folk sura för att det inte är pluggat. De kan inte ta sig till jobbet och det ena med det andra, det är halkiga och sådär. Och vad gör man då? Ja, då ringer man eller så går man in på Facebook och är sur och skriver någonting argt. Så här, varför har inte det här fixats?
Och då så måste vi hjälpa till att förklara det. Och det är ju vår roll att rycka tag i de här som vet varför. Varför har de inte kommit ut? Till exempel då i november, då är inte några i snösvängen beredda på att plugga. Utan det är de från december. Ja. Och då kanske vi, jag vet redan när snöstormen var på väg och de förvarnade för det. Då var det så här, ska vi gå ut och förvarna om det här? Eller ska vi vänta in och se vad som händer? Ni är så fina hjältar! Ja, och så tror jag vi bestämde, vi går ut och förvarnar. Och sen så sa vi det till någon kommunikatör. Och så bestämde de tillsammans med cheferna, nej det gör vi inte. Ni har förstått det, varför? Ja, men det är en sån sak som man håller på och diskuterar. Och sen så får vi en massa ställen. Det är vi som har hand till exempel om Facebook-sidan. Och då är det vi i första hand som går in och svarar. Eller ser till att någon annan svarar på frågan. Mm. Eller på huddingen.se. Eller vad det nu kan vara. De har ju ofta av sig till någonting som heter Service Center också. Ja. Som också hjälper till att svara på frågor. Har ni samarbete med Service Center? Eller de har sin egen avdelning? Service Center, de sitter ju i Huddinge centrum. Och så har de ett lokalkontor runt om i Huddinge också. Och vi har samma chef. Det är kommundirektören. Han är chef över både Service Center och över min avdelning. Då har ni samarbete tillsammans. Ja, så vi samarbetar och har julmiddag. Redan nu kanske vi kan säga tack för den chefen som fantastiska personalen jobbar. Nu har vi förstått vilken hjältar har vi. Så det är otroligt. Spårväg Syd skrev jag då. Det är någonting helt annat. Spårväg Syd är namnet på en spårväg naturligtvis som är tänkt att dras i framtiden. Ja, från och den ska gå från den ska gå ifrån Fruängen. Och sen från Älvsjö, via Fruängen, via Kungens Kurva, Skärholmen och sen upp förbi Masmo och sen till Flemingsberg. Wow. Och det har man ju redan planerat för när man har byggt om Flemingsberg, att det ska finnas utrymme för spårvägen att gå så där. Och den ska gå genom Glömstadalen på vägen. Fantastiskt. Men det här är inte, nu är det troligtvis på väg att bli en sån här spårväg syd genom någonting som heter Sverigeförhandlingen håller man på och planerar för det här. Sverigeförhandlingen är regeringens uppdrag hur man ska lösa trafik- och byggnadsfrågor i hela Sverige. Och då är just Huddinge en väldigt viktig och intressant region i det här. Wow. För att vi ligger så rätt till när det gäller att expandera och bygga och skapa kommunikation och sådär. Och då är Spårväg Syd, det är en jätteviktig fråga för politikerna i Huddinge och för att man ska kunna få hit företag och man ska kunna bygga bostäder. Mm. För det är ju bostadsbrist i Stockholm, det vet vi alla. Yeah. Det måste byggas. Kommunen bygger ingenting utan det är ju bostadsbolagen som bygger. Mm. Och då så, för att bostadsbolagen ska kunna bygga så måste det ju vara bra kommunikationer. Det stämmer. Och det är så här, hönan eller ägget. Wow. Vad ska komma först? Bostäderna eller kommunikationerna? Mm. Men då måste man trycka på från båda håll. Kommunen lovar ju nu att vi ser till att det byggs bostäder om det blir en spårväg som kommer gå här där alla kan åka. Mm. Och att det är spårväg som är så viktigt och inte biltrafik, det känner du säkert till. Att vi måste gå mot mer miljövänliga alternativ och resa. Och jag jobbar själv inte aktivt med det här utan jag skriver om det i den här tidningen och berättar om det i olika kanaler utan det är andra kommunikatörer och marknadsförare som jobbar mera med det. Men jag är ändå med och berättar om det på olika sätt. Det är fantastiskt. Men hur folk ska bli, invånare ska bli mer delaktiga kring spårväg och kring... Ja, och då är man ju runt och försöker ha sådana här medborgardialoger kallar man det för, när man går ut i olika centrum och kanske det kan vara en film eller det kan vara vad som helst som man kommunicerar med, men det viktiga är ju ofta att man träffar folk och har riktiga fysiska möten och hör vad de tycker och att de får komma med idéer och tankar om vad de vill. Fantastiskt. Tack för att du finns. Tack själv för att du finns. Du gör en jätteinsats för Huddinge. Utan så här människor som du så... Tillsammans. Vi går framåt. Och tack för att du gör skillnad.
Tack. Och tusen tack. Tusen tack att du kom tillbaka till Skitinge. Till vår kommun igen. Så jättetacksam att du är här hos oss. En varm applåd till vår kärnaste. Tack så mycket.